välkomna till en ny video, en liten vlogg. Jag håller på att göra mig redo för dagen. Jag har precis lagt på lite mascara och lite så ögonbryn typ. Och sen ska jag ta och borsta ut håret lite grann, tänkte jag. Så det tar vi och gör. Jag fick en fråga om jag kunde göra en vardagsvlogg. Och det kan jag göra nu, uppenbarligen. Så idag passar det faktiskt väldigt, väldigt bra att filma en vanlig vlogg. För att jag har inte tid för att göra någonting annat. Och dessutom så tror jag inte att jag kommer kunna orka filma någonting annat. För idag, hörni, så ska jag nämligen operera ut mina visdomständer. Och jag understryker, jag ska operera ut mina tänder. Alltså, ja, herregud. Så de ska ju liksom bedöva mig på, alltså hela käften liksom ska de bedöva mig. Och det är båda mina tänder här nere som ska opereras ut. Så det känns lite nervöst och jag vet ju inte riktigt hur pigg jag kommer vara efteråt. I och med att vi ska ta båda tänderna på en gång. Alltså jag kunde ju välja så här om jag ville ta en i taget. Eller jag kan fortfarande välja om jag vill ta en i taget. Men jag tror att jag vill ta båda på en gång. För att jag har ingen lust att liksom åka dit två gånger bara. Jag vill bara få det gjort liksom. Ja, men det är ju som så att mina tänder växer liksom helt snett. Alltså här nere. De liksom helt snett och sen så trycker de på tanden framför helt enkelt. Och det är ju då inte så bra tydligen då. Så de ska borra i min käft har de berättat. Ja, så vi får helt enkelt se hur jag kommer må sen. Det blir spännande. Okej, ska vi se om jag kan hitta den här benen här. Nu använder jag er som en spegel. Så där. Men ja, i vanliga fall så brukar inte mina måndagar se ut som så att jag åker in till tandläkaren helt enkelt. Utan det blir ju ett litet undantagsfall idag. Utan på måndagar, måndag morgon så brukar jag kanske åka in till universitetet. För jag har en föreläsning eller någonting. Och sen så på eftermiddagen så brukar jag sitta hemma och jobba med det som vi har gått igenom på föreläsningen. Men ja, ni ska få hänga med idag så får vi se lite grann hur den här dagen kommer att bli i alla fall. Klockan är nu 9:15 och jag ska få i mig frukost. Men jag har en liten konstig liksom så här operationstid. För att jag ska nämligen opereras 11:30. Och jag får inte äta mat efteråt. Och jag har liksom blivit ombedd att äta mycket innan istället. Så jag vet inte om jag ska äta... Jag vet inte om jag ska äta liksom stor lunch nu 9:00 på morgonen. För att jag ska... Eller ska jag liksom äta frukost och sen... Typ äta om en timme igen. Alltså, jag vet inte. Kanske ska jag käka lite mat. Jag vet inte. Alltså, det här är lite klurigt. Någonting behöver jag äta i alla fall. Och vi har massa mat ifrån igår. För att då firade vi Magnus mamma nämligen. Som fyllde år. Så vi har massa mat över från festen helt enkelt. Kanske att jag ska käka lite pastasallad typ kanske. Ska se om jag kan rota fram någonting här. Vi har massa frukt här, det blir ju gott. Jag ska försöka tänka lite strategiskt med maten. För som sagt, jag kommer ha två stora hål i käken sen. Och då behöver jag äta någonting som är bra för sårläkning. Så lite vitamin K kan vara bra. Var hittar vi vitamin K? Jo, det finns till exempel i bladgrönsaker. Spenat hade varit bra. Kanske ska vi ta lite spenat. God morgon, Mårtus. Hur är läget med dig? Mår du bra idag? Stirrar bara på mig. Hej då. Ja. Två påsar har vi borta på golvet där också. Ja, men okej. Spenat sa vi. Det är faktiskt lite spenat i den här salladen såg jag. Så det var ju faktiskt bra. Det kan ju vara bra att käka och ladda upp med det då. Sen har vi lite kyckling här. Och ja, det här blir väl bra att ladda upp med. Lite C-vitamin är bra också för immunsystemet. För det kommer ju aktiveras nu. Så nu ska jag ladda upp här hörni. Så där, lite kyckling och pastasallad. Det blir väl bra 9:00 på morgonen.
Men jag älskar faktiskt att äta mat på morgonen. Jag är ju liksom uppväxt med att äta mat på morgonen. Alltså, jag är thai liksom, ni vet. Halvthai i alla fall. Och då käkar jag kanske så här rissoppa på morgonen när jag var barn. Så jag är inte så stort fan av att käka liksom bröd på morgonen. Det är inte min grej, hörni. Så, det här är en väldigt lyxig frukost för mig. Ser det gott ut, Mortis? Ja, det här ser gott ut, va? Men ja, jag ska väl käka lite här nu då. Du suger, Mortis? Ja, du har fått frukost, du. Sådär, frukost i magen. Jag har satt mig i soffan här. För jag tänkte att jag skulle dela en väldigt intressant sak med er som jag inte kan sluta tänka på. För det var som så att jag tittade på en YouTube-video för ett bra tag sedan nu. Kanske 2 månader sedan eller något i alla fall. Och jag kan inte sluta tänka på vad de sa i den videon. Jag har till och med skrivit anteckningar från den videon liksom. För de pratade nämligen om fokus och hur man håller fokus. För idag så är det liksom mycket svårare att kunna koncentrera sig på en sak och kunna liksom hålla, ja, tanken på en sak, på en uppgift liksom. Vi blir störda hela tiden av så här notiser i telefonen eller liksom andra tankar som plötsligt kommer upp. Ni kanske någon gång har varit med om att ni har läst en bok till exempel och sen så läser ni några meningar men så fattar ni inte vad det står i den där boken för att er hjärna tänker på någonting helt annat helt plötsligt. Och det där tycker jag är väldigt, väldigt intressant och de pratade om det där i just den videon. Så jag tänker jag ska läsa mina anteckningar om hur man håller fokus på en uppgift för att jag tyckte det var väldigt intressant. Så Så här har jag skrivit då. Nu läser jag från mina anteckningar helt och hållet här. Om vi är vana med att bli distraherade eller störda av något när vi jobbar. Till exempel att man får notifikationer i telefonen som bryter vårt fokus. Även om vi skulle stänga av alla notifikationer så kommer vår hjärna att avbryta vårt fokus ändå. På grund av att man är van att bli avbruten. Fattar ni? Alltså, även om jag stänger av alla mina notiser i telefonen, vilket för övrigt är avstängda redan, jag har haft så i flera år. Men jag får ju fortfarande sms och sånt där, och det är ju någonting som kan stjäla ens uppmärksamhet, liksom. Ifall man sitter i ett möte och sen så ser man, oj, nu fick jag ett litet sms, liksom, även fast ljudet är avstängt. Då stjäl det ju fokus. Men, säg att man liksom har massa notifikationer i telefonen, och sen så väljer man liksom att stänga av allting för att man vill hålla fokus. Då kommer hjärnan ändå att avbryta sig själv med tankar till exempel. Så basically, om du får liksom så här 3 notifikationer per minut så kommer din hjärna avbryta ditt fokus 3 gånger. Alltså varje minut med en annan tanke. Till exempel typ så här, ja men detta måste jag göra när jag kommer hem eller något sånt liksom. Men efter en period så kommer det att avta. Men det sker liksom inte direkt, vilket jag tycker är väldigt intressant. Hjärnan kommer liksom att fortsätta avbryta sig själv x antal gånger för att den är van att bli avbruten x antal gånger. Fattar ni? Jag tycker det är intressant och det är ju någonting som man också kan göra någonting åt egentligen. Alltså om man vill att den så här interna interruption, alltså ens tankar liksom inte ska avbryta sig själv, då kan det vara bra att börja med de externa interruptions, typ som att man får notiser i sin telefon eller andra saker i ens omgivning som kan störa en och avbryta en. Så sammanfattningsvis, vi blir bekväma med en viss mängd avbrytelse, interruptions, något som stjäl vår uppmärksamhet alltså, eller vårt fokus. Och även om vi tar bort det här som stjäl vår uppmärksamhet, exempelvis notifikationer i telefonen, då kommer hjärnan fortsätta avbryta fokuset ändå för ett tag. Men sen i längden så blir det bättre. Det tyckte jag var jätteintressant. Så jag tänker fortfarande på det här liksom. Även fast det var ett bra tag sedan jag såg den där videon. Så tänker jag liksom på detta typ varje gång jag ska hålla fokus. Typ som när jag sitter vid datorn och bygger en hemsida till exempel. Vilket är något vi gör just nu i kursen. Men ja, väldigt intressant. Och vill dela det med er ifall det är någon som också tycker att det är intressant.
dag för mig. Alltså det är tisdag nu. Och alltså gud, jag är så stel i käften. Jag är så stel och svullen. Det känns inte som att jag kan typ inte prata. Men igår var det ju ännu värre. Alltså jag kunde inte prata igår. Jag bara mumlade så här. Alltså jag var ju helt bedövad. Liksom upp till öronen var jag bedövad. Så jag kunde verkligen inte. Jag kunde inte prata. Jag var helt stel. Och jättetrött igår. Så jag tror jag somnade. Alltså jag somnade typ 6 igår kväll. Alltså. Och sen så försökte jag hålla mig vaken lite grann efter det. Men sen så somnade jag igen 8 tror jag. Och sen har jag sovit tills nu. Och nu är klockan 8:30 på tisdagen liksom. Så jag hann inte avsluta videon riktigt igår. Men ja, hur gick allting? Ni kanske är nyfikna ifall det är någon som är i samma sits. Men som sagt, jag har ju opererat ut nu då. Båda tänderna här och här på den nedre käken. Oh, totalt tog det 1,5 timmar att ta bort båda tänderna. Och jag tycker att det gick väldigt bra. Jag låg liksom där på sängen och liksom så här försökte tänka och typ bara meditera liksom. Men det var lite obehagligt alltså. Dels för att jag kunde känna lite grann här när de höll på. Så jag tror att de var nära en nerv. Vilket var obehagligt. Men inte så att det gjorde ont liksom. Men jag kunde ändå känna lite mer än vad jag kunde på den här sidan. Här så märkte jag inte ens att de hade tagit ut tanden liksom. Men de fick liksom borra. De borrade och delade tanden. Och sen så på den här sidan tog de ut liksom 4 delar av tanden. Och här så delade de tanden i 2 delar. 1,5 timme. 1,5 timme låg jag där med öppen mun. Herregud säger jag bara. Magnus var i alla fall med mig så det var skönt att ha den tryggheten. För det behövde jag alltså. Det kändes som att de skulle borra ut hjärnan på mig. För fy fan vad det skakade alltså. Shit säger jag bara. Ja, men nu är det klart. Jag mår bra idag i alla fall. Förutom att jag är svullen då och typ är helt liksom stel. Men det ska vi släppa. Så nu ska jag bara äta typ flytande kost här i några dagar. Och sen lite mer mjuk mat helt enkelt. Så ja, jag ska vila idag har jag tänkt. Och resten av veckan också såklart. Så ja hörni, det var allt för den här videon helt enkelt. Önskar mig lycka till under den här veckan. Så hörs vi förhoppningsvis nästa vecka när jag är lite piggare. När det här liksom har släppt. Herregud, det känns, alltså jag är helt stel och svullen känner jag. Okej, vi säger som så. Jag ska redigera den här videon nu. För det är väl typ där jag orkar. Sen ska jag bara typ gå och lägga mig igen. Och kolla på serier resten av dagen tror jag. Hej då allesammans!